ikväll på Pop som vi minns ska vi träffa en riktig teknopionjär. Sanna Nielsen. Jag sökte efter det perfekta soundet för dansgolvet. Och en dag när jag skulle koka kassler och göra mig själv en smoothie, ja, då fick jag helt plötsligt höra det. Mat! Ingen har ju någonsin gjort musik utan mat förut. Bruna bönor ska vi ha. Morötter är också bra. Mjölk och vitlök och choklad. Pizza, paj och rucola. Purjolök. Kaffejök. Det här är ketchup! Vilket sound! Genialiskt! Ketchup kunde nog vara ballt. Ketchup passar ju till allt. Ost och jäst och pita palt. Galt och salt och svingen malt. Technomat, kom och smaka på min technomat. Spännat, spännat. Nyttig mat, en god god mat. God god mat ska man ha på citat. Rapp ett annat ont för prat. Här ska vi ia för du kan tänka. Nu ska vi röra så det ska stänka. Socker, vanilj och geta skägg. Men först är det dags att ta i ett ägg. Ett ägg till. Och ett ägg till. Och ett ägg till. Ingen har någonsin ätit morot så funkigt som du, Sanna. Techno-mat är party-mat. Mitt favoritljud! Kom med! Techno-mat är party-mat. En milstolpe. En klassiker. Alltså du, jag har kvar originalmixen från 1991. Är det sant? Alltså jag skulle ge vad som helst för att få höra den. Vill du smaka den? Ja, visst. Ja. Varsågod. Ska vi lyssna lite på när jag trycker ut bruna bönor ur en plastkorv? Ja, det gör vi. Woo! Yeah!